Civilutskottets förslag godkänns detta. Svaret är ja. Civilutskottets betänkande 6, familjerätt. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 5, erkännande av äktenskap mellan makar av samma kön. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 2 av Jon Torbjörnsson, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Karin Rågsjö begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till civilutskottets förslag i betänkande 6.5. Rösta nej för bifall till reservation 2 av Jon Torbjörnsson, V. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 52 ja, 4 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 9, bodelningsförrättningen. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 5 av Carl-Oskar Bolin med flera, MC. Bifalls utskottet, bifalls reservation 5, kammaren bifaller utskottet, men Martina Johansson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 9. Rösta nej för bifall till reservation 5 av Carl-Oskar Bolin med flera, MC. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 5. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 40 ja och 16 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 12. Föräldraskap vid surrogatarrangemang i utlandet. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 8 av Carl-Oskar Bolin med flera, MCL. Bifall utskottet, bifalls reservation 8. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Cecil Tenfjord Toftby har begärt votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 12. Rösta nej för bifall till reservation 8 av Carl-Oskar Bolin med flera, MCL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 8. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 37 ja, 19 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 13. Vårdnadsöverflyttning och adoption vid familjehemsplaceringar. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 9 av Johan Lövstrand med flera, SVMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 9. Kammaren bifaller utskottet, men Emma Hult begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 13. Rösta nej för bifall till reservation 9 av Johan Löfstrand med flera, SVMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 9. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 32 ja, 24 nej. Kammaren har beslutat enligt utskottets förslag. Punkt 15. Reservation... Automatisk gemensam vårdnad för ogifta föräldrar. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 11 av Mikael Eskilandersson med flera, SDCL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 11. Kammaren bifaller utskottet, men Thomas Morell begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 15. Rösta nej för bifall till reservation 11 av Mikael Eskilandersson med flera, SDCL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 11. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 38 ja, 18 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag. Bifalls dessa? Svaret är ja. Och därmed var dagens votering över. Tack så mycket.